Tjena allihopa, det är Adam här igen med ännu en ny video. Den här gången tänkte jag spela, i första videon sa jag att jag skulle spela Skywars faktiskt. Jag är ensam nu, jag spelar på ubminecraft.com. Skywars, det är typ hur kul som helst. Då hoppar vi ner alltså och kör ett game. Yay, time to play. Just det, mitt skin är lite, kan vara lite udda. Jag gjorde det själv. Det var typ 2 år sedan jag gjorde det, men I love it. Det är så liksom udda, jag tycker om det. Det kommer, jag tror den här scenen kommer heta jag har ingen aning om vad den ska heta. Jag tänker på det. Nej, jag fick ingen vapen. Det var inget bra. Åh, så käkat. Jag spelar in en video typ bara för någon minut sen. Eller det är någon minut sen, bara för någon 40, kanske 20, 30 minuter sen kanske. Det var inte mycket, det var inte alls länge sen. Spela in första delen på. Vad heter det nu igen? Just ja, jag ska levla. Just det, jag har inte ens namn på den än. Jag får nog bara tänka ut det där namnet. Mm. Men det är den här jag ska levla från 1 till holy. Okej, jag dog. Förlåt. Jag är ny på YouTube. Jag vet liksom inte. Har du 2 subscribers eller något? Jag fick. Sist jag tittade hade jag 36, nej 35, var det 36? Ja, en sån där kille som håller på och leftar en sekund innan, det är så jobbigt. Men 36 visningar på min första video. Det gör mig väldigt glad att jag har så mycket visningar faktiskt. Jag trodde aldrig jag skulle komma upp så fort. Jag som sa en visning. Oj vad jag hade fel. Det blir lite orolig här. Får se hur lång den här är så fort. Så fort jag är klar kommer det säkert typ klippa till efter den här. Så se om det blir längre. Och just ja, i den där andra videon. Den här kommer förmodligen komma upp efter den andra videon. Så jag kan gissa att. Jag vet inte. Nej, shit. Det var inte schysst. Jag ringer dem på Skype, men jag väntar lite med dem. Ägd. Ägd mannen. Ägd. Jag ska prata med dem så fort jag är klar med det här. Ska vi se om de vill vara med i Skywars? Det tror jag inte, för ingen av dem gillar Skywars. Utom jag. Men jag är typ kär i Skywars, så jag vet. Så jag vet inte hur det går. Jag kommer förmodligen. Oj, jag sätter allt trevligt av fel. Stundsam. Jag kommer förmodligen spela en massa Skywars. Det är jättekul. Jag tittar på en sjuk massa videos med Skywars. Jag gör också. Det är typ hur roligt som helst tycker jag med Skywars. I'm a Skywars fan. Do you know? Jo! Ganked. Ögt. Nu är jag orolig. Det kommer komma någon framför huvudet på mig. Nej, jag lovar dig. Nope. Ingen är på. Alltså. Jag bygger mig tillbaks upp. Tillbaks till min lilla tower. Jag bygger mig på Sivian. En gång testade jag att bygga, vad heter det, en nedportal på det här. Det gick inte så bra. Kan jag säga till alla. Så att ingen kommenterar. Vilken nedportal, jag vill se om det går. Så nej, det går verkligen inte att bygga en nedportal. Det är alltså, oh shit. Det där var läskigt. Frågan är, pratar jag, alltså. Var det, jag undrar, var det med? Oj, shit. Det där var fel.
Det där var verkligen fel. Okej. Det där var inget bra. Nej! Kommer jag träffa då? Träffa då! Booja! Booja, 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 booja! Och just det, med mig kanske låter lite högre eller lägre än henne. Men oh yeah, oh yeah! Varför är det svart under mig? Men oh yeah, booja, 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 booja! Oj. Okej, jag glömde bort det här med att man har en maxgräns. Oh, det är jag en kille kvar. Kan jag vinna på inspelning, tror du? Det hade varit riktigt grymt. Och det är säkert folk som typ hoppat i slutet eller något. Så, hej allesammans, det är Adam här igen. Kan jag vinna? Det här är alltså inspelat samma dag som första WoW-leveling-videon. Faktiskt bara, ja just det, jag tror jag nämnde det i första. Ja, jag nämnde nog det i första Skywars-delen. Nej, men jag var liksom... Just be fast, dude. Jag vann. Oh yeah. Nej, tänkte jag hold like a dog. So. Men, pausa inspelningen och tittar hur länge det är kvar. Så tjabba. Tjena allesammans, det visar sig vara bara gått 6:30 var det på faktiskt sekunden. Så det fanns kvar en hel del. Och spela så, jag hade tänkt att spela ett game till så. Det är irriterande. Så shabba. Oj, varför sa shabba där för? Jag ska precis börja. Oj, jag råkar komma emot inspelningsknappen. Ups. Oj, FM så. Så om ni undrar om det klipper till där eller något, så var det att jag råkar klicka på fel knapp. Jag skulle klicka på FM för att komma in, men nej, det ville den inte så mycket. Den vill istället, vad heter det, hålla på och fjanta sig. Alltså skojar med mig. Det här är den enda ön med 3 kister och jag har fått den varje gång jag kört. Kanske spela in hela tiden bara för att få tur. Yeah. Jag tittade igenom inspelningen förut och hade ju tid över. Så jag tänkte, varför inte spela lite mer? Det är ju ändå så pass kul att se på. Eller jag tyckte det. Det är kul. Jag är inte så bra med här med videos. Jag gjorde exakt så här förra gången. Det gör något annorlunda. Det burnar mig. Nej, jag trodde jag hade vatten här nere. Ah! Nej, ah! Här, oj. Jag är verkligen en idiot. Varför skulle jag burna mig? Bra, likadant bra. Så kom ihåg, var inte sån idiot som jag och råka ta livet av dig själv med att placera ut lava. Tips bara. Så det står, man kan skriva SW kit, så står det name och så, okej, det blir jag. Så det får se snart tror jag menar. Om jag har plats. Jag kör typ 2 Skywars och sen tittar jag. Just det. Jag glömde bort att det kan finnas Enderpearls under ugnar. Har jag glömt bort. Ja men jaja. Jag hoppas min stora syster hjälper mig att ladda upp snart igen. Men jag har svårt. Okej, kan jag få ner någon? Nej, han var så nära. Han var så nära. Okej, oj. Så. Så man kan gå, oj. Jag trodde man kunde gå som en trappa. Ingen ganker? Nope. Jo, det var visst. Kolla här. Look at it. Han dör. Han har ingen chans att överleva det där.
Men skjut inte ner mig! Usch, det blev inte nedskjuten där. Det här var riktigt tur att de inte tänkte på det. Har jag några extra block? Nej, typiskt. Man ska ju ha tur ibland. Det är ju jättekul. Att spela Skywars. Hoppas ni gillar den här Skywars. För kommentera gärna annars om ni inte gillar. Jag kan gissa att alltså, mitt i det här gamet kommer det typ bara poff av gamet. Hopp! Jag måste verkligen lära mig hur man spelar här bättre. För jag har ingen del... Nej, en kille försöker ganka för mig. Helskott vad han visar. Aj! Jag tog. Så om ni märker, jag är ingen duktig på Skyros, men det är så himla kul. Och jag kom på att jag glömde snacka med Mac, inte Macke, men de som ringde mig för på Skype. Jag tror ändå att den här kommer avbryta snart, så jag ringa dem. Nej, jag fick ingen vapen, det var dumt. Fiskis var alltid bra. Who like a dog, say who. Så just, who like a dog. Dog. Ah. Nej, shit, same. Det är fult, fint att säga det. Yeah, imorgon är det, vad är det nu igen, man? Just ja, torsdag. Vi fastgankar, vi fastgankar. Jag är verkligen dålig. Det här går inte så bra för mig som ni ser. Vi testar ett sista, sen får det vara nog. Jag tror inspelningen tar slut in långt innan det här är klart. Det laddas ju på YouTube ändå. Det är ändå typ 3-4 personer tittar, tror jag. Jag hade nog bara tur på första. Okej, så vi kör som i förra videon. Om den här går upp före blir det fel. Men... istället för att skriva ostboll kan jag väl skriva ostbåge. Jag skriver ostbåge. Visa er stöd med att skriva ostbåge. Det bevisar att... okej, kommer jag upp över 3 som skriver så... jag är en special... jag vet inte. Men, okej, skriv gärna... lyssna, jag har inga subscribers. Jag är jätteokänd. Jag är ledsen för det. Det är inget kul att vara okänd på YouTube. Jag har varit okänd i typ 12. Jag har varit okänd i 12 år. Så jag la upp en ny, gjorde en ny YouTube-kanal. Och fick jättemånga. Nej, jag fick. Oh shit, jag såg mig. Nej. Då. Dö. Han hade Timers svärd. Han hade Sirius Diamond-svärd i sig. Eller inte i sig, på sig. Det var ingen smart skalle. Okej, där blocket är buggat. Tower, I see it. Och nu varför jag bygger så här nu är för att jag inte vill dö. Oj, shit, det var lagg där. Hoppas det inte laggar som det har gjort en annan gång för mig. Shit, okej. Okay, vart är ägaren av ön? Jag tror han har bränt sig själv till döds. Ja, det har han säkert. Har jag någon snöboll? Nej, jag har inte. Hade den här ägaren... alltså, vad hade den här ägaren? Han är ju konstig.
Jag har också bläddrat allt. Nej, jag har ingen snöboll kommit på. Och fiskaren fiskar av. Jag tror jag kom på en bra Skywars namn. Fiskaren spelar. Nej, men. Eller skriv gärna vad den ska heta. Första avsnittet level får heta typ. Skriv gärna vad den ska heta. Jo, nej, de var två. Damn it. Men jag tar avslutningsspelning här nu, så hej då.